I will translate. Okay. This is, no, we don't do the classroom. Jag skulle hitta någonting för er att göra. Och då blir det alltså att klippa tynne. We're gonna cut tynne. You'll figure it out once we get there. This is what you use. And we are all very well. Puttig rosa. Like bushes and stuff in the pastures. Mm-hmm. Just det. Och då klipper man, så tar man någon och lägger det på en hög. Även att måla en väg inne i lagen, blå färg. Blue wall paint. I en av the barn. Borste kål, riktig kål. Brush the cows. Yeah. Mm. Om man vill, så har vi alltså kåltavlor som ska ritas i. Jag tänkte att jag ska ha någon aktivitet. Du kanske har något.